Nej, men jag är fram till den tredje ronden. Ta slut. Jag känner inte matchen, men det ska. Fråga någon av Almeri, de har många boxare. Fråga någon av Almeri. Det är bara att jag får låna en sök. Ja, precis. Jag vet att du gjorde det. Det var det träff som hade på Söder och då var det bara att det. Men nu är det inte, det finns inte kvar. Nu är det någon annan. Jag tror det är någon. Det måste man rita. Nej, det går bra. Men allting går så. Kom in, Ezi, kom igen nu! Kom igen, Edvin!